Då är det dags för uppvärmning och är det så att du efter uppvärmningen känner att det här räckte för mig. Jättebra, var nöjd med det. Känner du att Nej, men jag kanske gör uppvärmningen ett varv till för jag tyckte det här passade mig. Jättebra. Vill du bli mer utmanad då klickar du in på nästa film. För där finns det övningar som tar dig vidare men också i olika nivåer så det passar för alla. Det vi behöver nu det är jätteenkelt. Du kliver in i köket och hämtar en kökshandduk eller så går du in i badrummet och tar en handduk. Eller så har du ett bälte, kan du använda, det går jättebra. eller en sladd eller en t-shirt som du kan dra i. Ta någonting väldigt enkelt. Och så kan vi sätta en stol, för att du kan ha den att bara liksom luta dig emot om du känner att du tappar balansen. Eller så står du i köket vid en köksbänk eller köksbordet. Det funkar också bra. Okej, Det är dags att värma upp. Så Vi börjar med att jobba med armarna. på det här sättet. Och så bara lyfter du hälarna lite, grann så vi sätter igång hela kroppen. Så Tänk att du verkligen pendlar fram och tillbaka med armarna. Känner du att Nej, men jag kan lyfta mina ben? Det går jättebra. Ja, då gör du det. Lyft benen. Det vi alla ska tänka på det är att sträcka kroppen uppåt så vi verkligen gör oss långa och får den här stolta hållningen. För När vi sträcker på oss då kopplar vi på magmusklerna. Och Då får ryggen och magen jobba jättemycket mer. Så Upp, upp, upp. upp. Verkligen. Tänk att du sträcker dig och gör dig riktigt, riktigt lång. Men du gör allting på din nivå. Mitt jobb är att få dig att pusha dig lite extra. Men glöm inte att det är din nivå som bestämmer hur du gör. Så Vi går på här. Ta med armbågarna fram och tillbaka. Pendla ordentligt. Jättebra. Vi stannar till här. Tänk att vi sträcker upp armarna så långt som möjligt. lutar dig lite lätt bakåt, spänn din mage och så rullar vi ner. Sätt händerna på benen och rulla ner. Kom så långt som du kan, och så kommer vi upp samma väg igen. Rullar upp och upp och och sträcker. Vi rullar ner igen, händerna på benen, kommer dit du och kommer. Och här ser vi ju alla olika ut, så vi har ju olika djup i det vi kommer. När vi är Här nere då känner man att det drar lite i baksida lår. Och vad Vi gör är att vi värmer upp hela kroppen, egentligen. från huvudet ner till fötterna här. genom att rulla på det här sättet. Så Vi rullar några gånger till. Kom upp, sträck upp. Jättebra. Och rulla ner igen. Bra. Tre till vill jag ha här. Bra. Och verkligen känna att det drar i baksidan lår. Vi har två kvar. Upp här. Jättebra. Och så kommer sista här. Bara rulla upp och sträck upp. Och kom ner hela vägen. Jättebra. Vi tar höger hand, bredda fötterna lite, grann Höger hand, böjer på knäna, tar i golvet. Sträcker upp höger hand, titta på den. Ta vänster hand, böj på knäna, titta på vänster. hand Höger hand igen. Upp, titta, verkligen vrid. Vänster hand. Jättebra. När vi sätter oss ner, tänk att knäna ska peka utåt. Så att Vi pressar våra knän utåt. Ta i golvet, kom upp. Bra. Ta i golvet, kom upp. Och Känner du att kommer inte ner till golvet? Det gör ingenting. Du kanske kommer ner till knät bara. Det är helt okej. Okay. Du väljer precis den nivån där du är. Om du kan, ta båda händer i golvet och luta dig bakåt. Och kommer du inte ner, ja, men då tar du på knäna och lutar dig bakåt. Du väljer precis vad du känner. Jättebra. Och just att knäna pekar utåt. Så Vi pressar dem utåt. Det gör att vi engagerar vår rumpa väldigt, väldigt, mycket mer. Bra. Några till här. Jättebra. Vi sätter fingrarna på stolen, så vi får stöd. Sen tar jag foten som jag har närmast stolen, Och så bara tar jag ett litet kliv fram, böjer båda knän. Ett litet kliv bak, böjer båda knän. Och här går du ner så djupt som det känns okej. Okay för dig. Försök att hålla över kroppen så rak som möjligt. Och så bara Lite lätt på foten. Fram och tillbaka. på det här sättet. Och sättet. Du har ju stöd här, vilket är jätteskönt. Att ha. Och vi byter ben. Så Vi tar den andra foten. Fram, ett litet böj. Fram, vi böjer båda ben. Och Fram och tillbaka på det här sättet. Fram och tillbaka. Jättebra. Och Vi byter ben igen. Fram och tillbaka. Och nu känner man att man börjar få upp värmen i kroppen. Här så talar vi om för, för knäna, för leder och ligament att nu kör vi. Nu behöver vi värme och cirkulation, här så uppvärmning är superbra. Jättebra. Några till här på det här benet. Bra. Och där, jättebra. Ta handduken, bältet, sladden eller vad du har. för någonting. och någonting. Här sätter vi den under hakan, handflatorna framåt. Och så bara drar du allt vad du kan, som om du försöker dra det du håller i. i två bitar. Och så kommer du upp hela vägen. Upp och ner. upp och ner. Och ner. Då kommer du känna att oj, nu kopplar jag på överkroppen, här, så att den blir varm. och fin. Just nu jobbar vi med axlarna, armarna, magen, ryggen. allting är med. här. Och så Gör du samma sak, men kommer bakom huvudet om det går. Och Går inte det, då fortsätter du framför. Och Du drar som om du försöker slita den här i två bitar. Det är det som är lite viktigt. här. Så Du verkligen kämpa på. Superbra. Och Några till vill jag ha här. Och vi tar några till framför igen. Bra. Härligt. Och jag börjar bli andfådd. Hoppas du också känner det. Härligt. Vi sätter den under hakan igen. Vi breddar fötterna. Och Nu drar vi. Kommer ner och upp. Ner. Och upp. Jättebra. Och Nu är hela kroppen med. Så Du drar allt vad du kan med händerna och du sätter dig ner på det här sättet. Så och då blir man väldigt väldigt anfådd. Jättebra. Och Nu är hela kroppen med och jobbar. Super. Hörni, fantastiskt. Hoppas det kändes bra. Känner du att Nej, men jag kör ett var till? Gör det. Annars klickar du vidare in på nästa film. Så tar vi oss vidare där.